Detta är inkastade för SeniorNet Sweden, VESSLAN Stadsbiblioteket på Odengatan 16C. Som ni vet som bekant så ska stadsbiblioteket vara kvar. Stadsbiblioteket har vi där framme, ja. Där. Och det här är våra inkastade här borta. Här borta har vi vårt ingång här. Här har vi skyltar. SeniorNet Sweden. Så. Här kommer folk att cykla och går om vartannat här. Där. Ja. Attackera hårt! Attackera hårt! Hallå, Jan, ni ska attackera hårt. Ha det så bra då. Hej då! Nu sticker jag in här. Nu går jag in här till vår surflokal här. Som vi går, det är lite knepigt här bakom kulisserna, ser vi då. Här håller alltså SeniorNet Sweden till idag, surfdagen den 14 oktober 2009. Tack för oss på SeniorNet Kungsholmen.